Vi ser hur det här funkar då. Eller det går pipa eller någonting. Ja, det kan bli spännande. Ja. Vi kanske har värsta dream teamet bakom oss nu. Som sköter allting. Vi sitter i ett hörn och spelar schack eller någonting. Vi kan dansa. Jag måste se vad fan jag har för vapen. Jag har den där pulse rifle. Men jag vill stå längst fram. Jag undrar om man gör det här fan. Det är ju jävla gej. Jag vet inte. Jaha. Det var ju jävligt bra. You captured zone B. You're in the lead. Men det är ju bra att de kommer mot A. Ja. Ja, jag lever än. Yes. Nu tog han. Jag tog han. Jag vill se. Så am I. Bra. Fuyo. Sweet. Jag fick en hattrick. Coming. Ah, ramlar ner. Fan då. Då tar vi den där. Oj, helvete, här är det. Nej, jag ramlar ner. Jag fick han. Jag fick han. Jag fick två stycken. Ja, jag tänkte, när jag ramlade ner, då jag fick han precis. Fan, vad snyggt. Nu ser jag, det kommer någon jävla person. Headshot. Jag är på väg till C. Jag är där nu. Nu går jag till A. Yes, jag kommer bakom det. Jag är precis bakom det. Nej! Enemy captured zone B. Jävla skit då. Ja, vad nära. Jag måste ju för fan byta vapen. Jag ska inte för fan springa runt med en jävla sniper. Ja, det är väl lite... Lite old school tänkte jag. Som för fan, det är ju inte old school. Det är lite överdrivet. Det är lite hardcore. Mm.
Aj, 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 aj. Jävla skit. Ja, jag ska till B nu. Jag springer till B också. I will follow. Oh, jävlar. Hur många är de? Det är två, tre stycken nu. Och en utav dem verkar ju... Ja, fan sweet. Och en verkar ju ha sån här, den här jävla puffran som spelfar har. Ja. Och sen har de en poison. Oh shit i helvete. Yes. Snyggt. Fick jag assist på det också. Kom in. Nej! Tog han det? Ja. Tog mig bakifrån. Jag fick tre stycken på Fist of Havoc. Ooh, sweet. Ohoho. Headshot. Får jag inte se. Jag vill se. Nu har jag den. Oh, headshot. Tackar. Hagelbrakan. Nu går jag till A. Nej! Jo, jag fick han! Jag fick en bounty också. Nej, jag fick en assist. Yes, jag tog han bakifrån. Jävla bra. Ja, jävla bra. På dem bara. Och nu min... Oj! Helvete, han är bakom. Jag fick en. Snyggt. Ja, nu är min tvätt klar också. Det är ju passande. Åh, oh, men jävla ball. Kom här. Upgrade. Jävlar i gatan. En assist fick jag. Oh, jävlar, jag dog. Me too. Jävlar, det var smart. Jag smattrar till. We'll be right back.